Chalupa! Nej, jag försöker bara skratta ur mig så att jag inte behöver skratta. Hörrni, välkomna till en helt ny video med mig, Vlad och Martina. Hörrni, den här videon, det här är något helt nytt. Skrattar du? Förlorar du? Har man ju sett, eller hur? Men skrattar du? Blir du blöt? Den gillar du, va? Vadå blöt? Vadå blöt? Du vet exakt vad jag menar. Vi kommer läsa upp skämt, både torra, daddy jokes, roliga, allt möjligt. Det är gott att blanda det här. Den som skrattar blir blöt, för Albin kommer spruta ner oss. Vem tror du kommer vinna? Är det Vlad eller är det Martina? Skriv ner i kommentaren. Ni får också skriva era bästa skämt som kommer i nästa avsnitt. Skriv inte Vlad bara för att Vlad är en favorit. Det är fusk. Nej, men alltså du är favoriten. Ja, tack. Vi kommer läsa upp skämten. När jag läser upp skämtet så får varken jag eller Martina skratta åt skämtet. Skrattar du? Blir du blöt? Avsnitt 1. Nej, jag har inte tid för att bli blöt, alltså. Nu får vi köra det här. Det var inte det du sa sist igår. Han ljuger, alltså han ljuger för att vara det, det var en weird sak att säga till sin syster. Det finns inga regler, man får använda vilket trick som helst för att få en annan person att skratta. Först till 10 poäng, åker ut och då är det en sparta spark ner i poolen som gäller. Okej, jag är redo. Okej, jag med. Vad kallar man världens fulaste katt? Vad? Kissy. Missfoster. Du är så tråkig att jag inte hör vad du säger. Alltså, jag kommer inte klara det här. Det är skitaskigt. Kissy missfoster. Bara för att den är född så. Okay. Jag tänker inte skratta åt det här. Martina, vet du varför gaygalan sänds på TV4? Nej. De vill egentligen ha den i tvåan. Tufft. Det är nice. Vi kör nästa fråga. Hur vet man att Microsoft styrs av män? Jag vet inte. Det är ju ett jättestort företag. Det är ju inget köp. Varför valde du ett sånt skämt? Det är för det är ett typiskt skämt som du skulle garva sönder. Det kan inte säga att jag skulle. Nej, det där var inte så kul. Jag hade bara för mycket spänning byggt ut i mig. Okej. Okay. Det var inte så kul. Vad heter svenska böndernas medlemstidning? Jag vet inte. Playboy. Playboy. Det var svinbra. Vilken svensk programledare har störst chans att göra karriär som porrskådis? Aschberg. Johnny Sins. Det måste vara han arga slickare. Jag fick bara en bild i huvudet. Jag fick... Kom i för fan. Du skrattar också nu, så nu fick vi ett poäng var. Nej, fast det där, nej. Va? Jo. Okej. Försöker du fuska? Jag skulle aldrig. Alla hashtag fuskvlog. Nej gud nej, jag fuskar aldrig. Okej. Ja, nästa fråga då. Är du redo, Martina? Jag vet inte. Nej, men kom igen nu, död det här klarar. Död katt. Okej. Det är sånt man har på mikrofon, du vet. Vad är det för likhet på Barack Obama och en julgran? Jag vet inte om båda barrar. Båda barrar? Ja, det var, jag gillar det. Det var nice. Nej. Båda har färgade kulor i grenen. Va? Lägg av! Balls lives matter. Balls lives matter. Vad sa dvärgen när han fick en spark i pungen? En spark i pungen? Ja, vad sa dvärgen? Det var nära ögat. Vad kallar man haltande män som har händerna förlåt. Vad kallar man haltande män som har händerna i fickorna? Efterblivna. Hand i kappa det. Hand i kappa det. Nästa fråga. Vad gör asiater efter jobbet? Käka sushi. De går på afterwork. Ja, det var nästan. Det var nästan. Inte sushi. Fast sushi ingår väl i boken ändå. Så. I guess. Ja. Eminem och Sara Larsson skulle ha en springtävling. Gissa vem som vann.
Kjell Larsson. Fel, Eminem, för han är rappare. Du är så nöjd. Står du, Eminem, han är rappare. Han är snabbare på att springa. Jag fattar. Men han är rappare, för han rappar. Jag fattar. Förstår du? Du tycker det är kul. Nej, men jag tycker det är fascinerande. Nästa fråga. Är du redo? Ja, jag vet inte. Vänta, ska... Ja, jo, jag är redo. Min roomie är helt säker på att vårt hus är hemsökt. Jag fattar ingenting. Och jag har ändå bott här i 358 år. Va? Hör du inte punchline? Hör ni inte punchline? Okej. Kan du ta om det? Min roomie är helt säker på att vårt hus är hemsökt, men jag fattar ingenting. Och jag har liksom ändå bott här i 358 år. Var det bra inlevelse så du fattar? Den sög. Gör inte så, Albin. Gör inte så, för då kommer jag skratta. Det där var det torraste jag hört ever. Hur kom du på det? Ja, det kan man fråga. Jag gillar torr humor. Jag förstår vad du försökte göra där. Mm. Jag förstår. Det var nästan. Respekt. Martina, den här. Nu kommer det. Vem kontaktar laktosintoleranta när de behöver prata av sig? Baja Maja. Nej. Dr. Phil. Förstår du? Förresten, följ oss på Instagram. Följ oss på TikTok istället. Och TikTok. Och jag följer bara Jesus på Instagram. Och det kan ni försäkra om ifall ni går in på min Instagram. Varför gör du så här? Varför följer du inte mig för? Är du Jesus? Ja, min pappa är präst, så jag är ändå ganska nära Jesus klicken. Prästens dotter. Vad kallas Saddam Hussein sina fruar? Habibisar. Nej, Saddam sugare. Tror du han läste Playboy eller? Ja. Nej, jag vill lite mer. När på året tar militärerna sin examen? Våren. Framåt mars. I'm not gonna lose this shit. I'm not. Framåt mars. Nästa fråga. I vilket land har man sämst sex? Jag vet, Polen. Filippinerna, för där ligger man illa. Ja, för där ligger man illa. Alltså man ligger illa där. Man ligger inte bra. Manila. Där. Manila, just det. Är det en stad eller? Huvudstaden. Det är huvudstaden. Fan, jag är skitdålig på geografi. Jag tror att det är huvudstaden. Jag skulle inte säga att jag är någon expert på temperaturskalor, men jag har viss erfarenhet. Va? Ett, vad har du för erfarenhet och vad är height? Celsius Fahrenheit. Det där var inte bra. Min mamma skrattade, okej. Okay. Hur skyddar sig bönder mot solen? Sån här solhatt. Solskyddstraktor. Så man åker det eller vad? Damn! Funkar inte alls. Vadå? Du var mörk själ. Riktigt mörk själ. Vad elak, Martina. Men jag är väl inte elak? Du behöver inte vara elak för du vill vinna en tävling. Gå in i vattnet snart. Vem är elak nu? Ja. Nej, men det är skönt. Det är ju uppvärmd och kolla, det är fint väder. Martina. Ja. Vet du vad det kallas när en häst rusar in i en folksamling? Schema. Nej, häst mot folkgrupp. Förstår du? Ja. Häst mot folkgrupp. Albin, nej. Jag är väg att förlora. Förstår du? Jag kommer inte skratta. För det är inte hets mot folkgrupp, det är en häst mot folkgrupp. Kan du sluta? Vad är det som mig? Häst mot Martina. Inte det där är jag som skrattar. Nej, det där är att göra till så att du skrattar. Har du sett Stevie Wonders fru? Nej, tror inte det. Inte han heller, han är blind. Vad fan vad grovt. Katt, katt, katt.
Tänk om hon är mannen, alltså så här, han vet ju inte vem han gifte sig med. Det... alltså, kan man ha hans mamma eller? Du är från Gotland, eller hur? Ja. Ja, men det är perfekt. Vad gör gotlänningarna när de ska ta snabbaste vägen till stranden? Repan. De tar raka vägen till stranden. Gotlands klassisk skämt. Raka vägen, förstår du? Den... rakt in till stranden. Nästa fråga. Fan. Vad är det för fördel att ha sex med en hemlös? Sovplats under himlen. Man kan dumpa henne var som helst. I knew it. Nu var mörkskön. Du får bita dig i läppen nu så du inte skrattar. Mm. Jag är därför kör den här. Vad heter Finlands sämsta tandläkare? Borg-tanden. Nej. Borg i läpphinnen. Yes! Yes! Stanna kvar. Men Martina, det är dags. Nej, jo, det är dags. Jag kommer gå. Nej. Kom tillbaka. Jag kommer gå. Nej. Ner på stol. Nej, men ta det straff nu. Ta det straff. Sätt dig. Men vad gör du? Var en bra förlorare för helvete. Var en bra förlorare. Var en bra förlorare. Du kan gå ner med heder, okej? Okay? Du kan gå ner med heder. Okej, så sitter du bra? Men jag vill inte. Jävla skit! Tack så mycket för att du kollade på det här avsnittet. Lämna en like, prenumerera på kanalen för att se fler avsnitt. Lämna era bästa skämt så vi kan läsa upp dem i nästa avsnitt. Och ha det jättebra. Nu är det dags för ett litet bad. Fan, du sitter som oss i Osbo nu. Jävlar. Jo. Yeah! Let's go!